Vi kikar på höjdpunkter ifrån Norrporten Arena. Och då kan vi konstatera att det började bra för hemmalaget. Noah Sonko Sundberg gör mål efter 9 minuters spel. 1-0 för Giffarna. Och efter detta, Tido Kadewere med en fin passning fram för Michael Olunga som gör 1-1. Och efter det så tappar Steindorsson den här passningen. Eller ska vi säga att det är Elliot Cech som bryter fram väldigt bra och lägger fram bollen här. Fram mot Otman El Kabir som gör sitt första allsvenska mål. Olunga på nytt i den andra halvleken. Skott som Naurin släpper in bakom sig och 3-1 för Djurgården här i andra halvlek. Men målfesten var inte över på långa vägar när så småningom Jonathan Morsey skickar in bollen till Peter Wilson som är iskall här mot före landslagskeepern Andreas Isaksson och sätter in bollen fram till 3-2. Som blev ändå 4-2 när Olunga kan lyfta in bollen mot Tino Kadewere som tackar för den där fina passningen i den första halvleken. Olunga och levererar bollen till Tino Kadewere fram till 4-2 som också blev 5-2 när bollen via Magnus Erikssons vänsterfot går stolpe in och därmed det femte målet för Djurgården i den här matchen.